Grycksbo, i hjärtat av Dalarna. Här ligger Arctic Papers pappersbruk som producerar ett papper som efterfrågas i hela världen. Och det har man gjort sedan 1700-talets mitt, närmare bestämt 1740. Det var då Johan Munktell med kraft och nyskapande grundade pappersbruket som skulle visa sig ha en sån livskraft och ett sånt driv bland medarbetarna att bruket har fortsatt att utvecklas i snart 300 år. Det börjar med handpapperstillverkning. Med industrialiseringen kom sedan pappersmaskinerna att ta över allt mer av produktionen. Men det var ett hårt och manuellt arbete som krävdes. I allt, från produktion av pappersmassa och konstruktion av maskinella delar till hantering och leverans av färdigt papper. I princip allt gjordes på bruket i Grycksbo. Bruksort, det är ju, där är allting uppbyggt kring arbetsplatsen. De flesta arbetsplatser som finns utanför har ändå någon koppling mot bruket. Samhället lever och dör med fabriken, det är ingen tvekan om. Efterfrågan ökade och med tiden blev produkterna fler och fler. Bra bit fram på 60-talet så var det en fabrik som tillverkade väldigt mycket olika produkter. Man gjorde allt från vätskekartong till hyllpapper. Man visste inte riktigt vad man skulle göra. Och därför så stod ju fabriken ofta för omställningar och kvalitetsbyten. Det är lätt att tro att det bara är idag som vi lever i en global värld med handel över världshaven. Men i Grycksbo var man där redan för länge sedan. Vad som sen händer är ju bland annat att man gör det här försöket att göra konstruktpapper på ett billigare sätt och effektivare sätt. Men misslyckas fullständigt med det med onlinebestrykningen och istället dyker en produkt upp som kallas G-print som är ett offsetpapper som kommer att bli den stora produkten i 25-30 år för fabriken och får den att växa och bli lönsam och verkligen vara en av de ledande på tryckpapperssidan i hela Europa. Det här innebar ju också att man kunde minska antalet produkter väldigt snabbt. Från att det ligger på 60-70 olika produkter och kvaliteter ner till en 4-5 stycken på bara några år. Och det blev ju väldigt mycket effektivare. Hur kommer det sig då att det gamla bruket efter snart 300 år tar plats bland världens främsta leverantörer av finpapper och levererar ett papper som motsvarar förväntningarna som några av världens mest krävande varumärken ställer? Ja, hur kommer det sig? Man brukar ju säga att allt kan kopieras, men riktigt så enkelt är det nog inte. För här pratar vi om ett arv av kunskap som sträcker sig bakåt i tiden i generationer. Det talas i den gamla minneskriften om sätterströmmarna som arbetade på bruket redan på 1700-talet. Det är länge sedan. Men sätterströmmarna är kvar. Nu med far och son i nionde generationen. Och där någonstans har vi kanske svaret och nyckeln till framgången.